väntar på att den här matchen ska dra igång om en liten stund. Men dessförinnan så ska det vara en liten ceremoni. Rutinerad kedja för AIK med Stefansson, Hagberg och Kjell Brise. Här kommer 1-0! Ja, Storvreta tar ledningen redan efter 2-24. Här kommer Eriksson, det släpper den och det är två bra spelat. Det är Ljotto och Weidman. Det är 2-0 Storvreta och AIK protesterar. Rosén, Härnegran, Åström. Ja, vilken passning fram till Rosén. Liam Åström till Rosén, det är reducerat. Nu omställningsmöjlighet igen. Åström över mot Girebäck och det är kvitterat! Det har varit en styrka hans i väldigt många år. Här är Magnusson som skjuter och så kommer Volley härifrån Lindholm med två bortskytt. Kostov Bredberg, Gustafsson, Kohonen. Svår boll på honom. Där kommer Stefansson istället. Stefansson i mål! Andreas Stefansson gör mål på sin gamla klubb. Det är kvitterat till 3-3. Nystedt. Han gör det där bra. Nystedt. Skottet här och viktigt avslut från Nystedt. Den sitter så bra den bara kan göra upp i första krysset. Andersson. Kohonen, han gör det där, Kohonen i mål! Han har varit lite si och sådär så här långt i matchen, men det där gör han ju hur bra som helst, Gabriel Kohonen. Gustafsson, och så tappar han fästet, Stefansson, och då kommer det väl att bli straff. Exakt så blir det. Gabriel Kohonen med straff. Missade ju straff mot Falun. Här är Kohonen mot Hjelm. Och räddningen Hjelm! En jätteviktig räddning från Jonathan Hjelm. Här kommer just dubbelpeten och skottet i mål från Weidman. Det blev exakt så. Och nu är det 6-3 Storvreta. Åström. 6 mot 5 spel, Hjelm är ute på bänken, här är Åström, tappar bollen, Kohonen med tomt mål, Kohonen i mål! Gabriel Kohonen utnyttjar det tomma målburen, nu är det 7-3 Storvreta. 6 mot 5 spel för AIK, 4 bollar måste göras nu. På 3 minuter och 40 sekunder, skott här utifrån och det är väl placerat! Ifrån Rosén som gör sitt andra mål i matchen. Girebäck, svår boll och då är det öppet mål för Weidman som inte missar. Han är AIK, släpper boll i fel lägen. Då utnyttjar man det direkt och då Weidman är 3-målsskytt i matchen. Och då har vi slutsignalen som går i detta nu. Storvreta besegrar AIK och man gör det med siffrorna 8-4 till slut. Efter att man tagit sig i kragen i den tredje perioden och reder ut den här matchen och vinner komfortabelt till slut.